Jag kom förmodligen in nästa runda om ni är kvar. Jo, jag planerar inte att gå någonstans. Me neither. I don't have a life. Kanske gå och köpa en pizza i och för sig, men... Jag har fan ingen liv. Det kom Frim. Hur gammal är du? 14. Oh, shit. Hur gamla är ni allihopa? Ja, bra, tack. Det är 33. Va? Det är 33. Ja, men bra, då är det... Skulle ha gett dig mer än tusen ord, gett dig hela bilden så du förstod att jag föll på nytt varje gång du låg och dog in i dig varje morgon du drog. Du hade alltid så bråttom, snacka om plugg i Paris och i London. Jag hade saker på G här i Stockholm och rätt vad det var så flög du till Hongkong. Har aldrig fått det funka med distans, man ser varann på någon bild Instagram. Jag jagar likes medan du levde life, saknar varandra ändå typ konstant. Tills du träffar någon annan, såg er på Söder i hand med varandra. Mötte din blick och jag vet att du smilar, för vår energi kommer alltid vara starkast. 45 nu och alla andra har gått hem. Vi står kvar fast vi borde gått för länge sen. När ingen ser kan vi låtsas att vi känner så. Vår första gång, en sista gång. Ändå ligger jag här och håller om dig tills natten blir morgon, inte okej. Jag frågar om honom, du svarar försiktigt att det vi två hade, det kändes på riktigt. Och det du har nu är mer tidsfördriv för att fylla den lucka jag saknar sig. Det kunde ju varit så okomplicerat. Glöm och förlåt allting hur det blev senast. Vi skrattar, vi hånglar, vi ligger och skedar. Med vår tid i lånan, snart är den försenad. 45 nu och alla andra har gått hem. Vi står kvar fast vi borde gått för länge sedan. När ingen ser kan vi låtsas att vi känner så. Vår första gång, en sista gång. Sommaren mitt i natten, bara jag och du. Och det känns som att tiden aldrig kan ta slut. När ingen ser kan vi låtsas att vi känner så. Vår första gång.
natten. Precis innan han skulle åka in. Han är ju... Den som är någonting här. Nej. Lägg av. Vända. Wow! Hela båten svängde 90 grader. Fortfarande.
Har han? Nej. Fick det precis det sista. Ja. Aces låt där eller? Är det lätt så jag? Ja. Sexa inte när man ligger på tredje plats. Satt och rappa hela tiden. Ja.